I Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Amen. Gud, möt oss i denna fredag. Möt oss precis som vi är i denna stund. Med alla de erfarenheter vi har med oss. Fram till denna bön där du möter oss. I vår tro, med vårt hopp och i kärlek. Amen. I Romarbrevet kapitel 6 så skriver Paulus: låt Gud bruka er, så ska synden inte vara herre över er. Ni står inte under lagen, utan under nåden. För många år sedan så föll det på min lott att ta mina brorsbarn till deras första lektion på simskolan. När vi åkte dit så hade jag två stycken sprudlande killar i bilen, men när vi åkte hem så hade jag två mycket sura och besvikna pojkar. När de kom dit så fick de inte alls hoppa i poolen på en gång. De fick inte vara i vattnet överhuvudtaget på den första träffen de hade. De fick lägga sig på land, jämte vattnet som lockade och bassängerna som porlade. Och de fick torrsimma. De fick lära sig grunderna. De fick ligga där och torrsimma och öva sig på det goda som de skulle använda till nästa gång de skulle ner i vattnet. Jag tänker ibland så här att jag som människa har två stycken olika mått i livet. Vi har ett gott mått, men vi har också ett dåligt mått. Och när vi är ute i skapelsen och möter vänner, nära, bekanta och okända, människor som vi längtar till, kanske människor som vi inte vill träffa, då ställs vi alltid inför ett val. Vilket mått ska jag använda? En skopa av mitt ovett eller en nypa omtanke? Jag tänker att det i alla fall för mig är en ganska bra bild på två förhållningssätt. Som att torrsimma. Man kan faktiskt öva sig i att försöka använda det där goda måttet. Att torrsimma, kanske bestämma sig i förväg att jag ska försöka göra det. Om man riktigt lyckas så ger man inte ens tillbaks med samma mått när någon annan tar det dåliga måttet mot dig. För jag tänker det är ändå kärleken och det goda som kan bryta det destruktiva. Det jag egentligen vill komma till, det här med måtten, det är att när vi använder det goda måttet så är vi sannoliken Guds händer och Guds hjärta och Guds kärlek i världen. Ibland svider kärleken. Ibland läker den. Guds kärlek och Guds väsen, det blir verkligt genom våra val. Genom våra handlingar. Jesus är den som talar i evangelierna. Och han själv är mästaren på att alltid ta fram det där goda måttet. Att se vår nästa, se var och en och ge människor en röst och ge en röst till dem som har tystats, vilket bekräftar var och en av oss som gudomligt värda, en del av Guds skapande, en del av Guds kärlek, oavsett vem vi är eller var vi är. Nåden lyfts fram i dagens bibeltext. Vi behöver den för att starta om. Att våga utvärdera oss själva. När vi misslyckats med det där att vi inte har varit den versionen av oss själva vi önskar och vill vara. Vi får försöka igen. Vi får träna. Vi får öva. Vi får torrsimma hur mycket som helst. För att leva under och i och med nåden. Det gör vi varje dag. Ibland är det lätt att älska. Men vi alla har erfarenheter där det är svårt. Guds nåd, att torrsimma, öva, att inte ge upp, att hoppas, det gör en skillnad för dig, i dig. Det gör en skillnad för dem vi möter, i dem och ut i hela skapelsen. Så låt oss be. Gud, vi ber för skapelsen och för allt den bär. Vi ber för platser och människor som vi längtar till.
Vi ber för de platser vi aldrig skulle våga besöka. Gud, vi ber att du är med oss i våra misslyckanden. Att du ger oss hopp. Att du ger oss mod. Att våga möta nåden och starta om. Och vara din kärlek och ditt hopp och din tro ut i en värld som behöver dig. Vi ber för vår stad, för Lund, för människor som bor här, för människor som vistas här. Vi ber för de som lever runt omkring och i din katedral, som har kommit med sina förböner under denna dag och lämnat sitt liv i dina händer. Gud, du som är större än hela universum men ändå ryms i våra hjärtan, ta emot våra böner i din son Jesu Kristi namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Amen.